Ska vi se här. Fan. Och den är nästan där, jag känner den, tror jag. Han är väldigt i, nu ska han bara hitta ut också. Fan, vill han inte? Jag känner ju. Kom igen. Aj! Så! Aj! Rasved! Åh, fy fan vad rasved! Åh, får jag gå och lägga mig nu. Och du har en piercing. Fy fan, det var ju rakt! I speed på en gång, för den kommer att svanna upp så jävla tant, så staven typ. Men du Basse, titta i spegeln, den är helt jävla. Tack så jävla mycket för hjälpen, säger jag. Tänk då på att piercingen är sned. Den svartaste. Jaha, ja men alltså den sitter ju. Åh, ska man alltid vara full och gör sånt här, fy fan vad ont jag har. Aj! Så!